Jag heter Sune Eriksson och jobbar som energi- och miljöchef på Hemla. Jag har jobbat med energifrågor sedan 30 år tillbaka. Vi har sett utveckling på många olika sätt inom 30 år. Jag har varit med i tidiga datoriseringsåldern när man börjar på att koppla upp fastigheter. Och där ser jag en stor framtid också inom IoT-sektorn och få självlärande system som kan styra våra värmecentraler. Med ett SCADA-system så får man en bättre överblick över sina anläggningar och man slipper åka ut lika ofta som annars. Men får det dessutom då självlärande så sparar vi ju jättemycket energi och får en fastighet som fungerar väldigt optimalt. Varför vi fokuserar på geoenergi, det beror på att vi ser affären i och sen framförallt är det miljöfrågan. Det är ett sätt att få ner våra CO2-utsläpp. Risken är om man bygger med för få enheter tycker jag. Den här e-boxen är ju uppbyggd med väldigt många små enheter där man inte blir så känslig om det är saker som går sönder. Det är det som är risken om produktionen faller, att man blir drabbad ganska hårt. Sen har branschen haft lite svårt att få fram en produkt som är generell, som man bara kan ställa dit på plats och köra, som den här e-boxen som Megawatt Solution har. Men vi behöver ju en entreprenör som hjälper oss hela vägen. Liksom. Och det har Megawatt Solution gjort med den här, tycker jag. Vad som är unikt med e-boxen är väl att det är en enhet som man kommer med som är färdig och testad i fabrik. Det är alltid mycket bättre att vi har ett system som går att stänga ifrån en kompressor och ta ut den och serva den. Och då har man fortfarande full drift på det resterande. Och då blir det ingen inverkan på de boende. Det tycker jag är mycket positivt med den här modellerna. Det kan finnas en rädsla hos andra, men jag tror att det stora är att det är en ganska stor investering och man är orolig för att den inte ska löna sig, att den inte ska ge tillräckligt bra. Själv har jag jobbat med tekniken i 30 år och jag är fascinerad av tekniken och tycker att det funkar väldigt bra. Sen tycker jag att branschen har mognat också med åren, så att idag får man en betydligt stabilare produkt. Jag tror att i framtiden kommer värmepumpstekniken att vara klart dominerande. Biobränslen är ju en form av förbränning också, så det är ju ingen jättebra för om vi pratar CO2-utsläpp. Hemla har ett energimål att vi ska sänka vår köpta energi med 30% och dessutom vara helt fossilfri med uppvärmning, och vi siktar ju väldigt mycket på värmepumpar.